monterat fyra nya extra ljus på vår testrig Land Rover. Det här är Land Rovers original Xenon halvljus. Här slår vi på ett LED helljus, alltså konverterat till LED. Så slår vi på Quantum Seeker LED, alltså den versionen som inte har en laser i mitten. Ser ut så. Så byter vi till kameraprodukters Lucidity. Det ser ut så. Jag gillar den här ljusbilden Lucidity ger. Den ger en precis eller rektangulär kan man säga ljusbild där den lyser upp dikesrenen på ungefär 100-150 meter bort. Det är snyggt, det är bra och det ger en trafiksäker ljusbild. Det ger inte så mycket ljus men ljusbilden är väldigt bra. Så byter vi till Strands 22 tums dubbelrads LED-ram. Den lyser upp betydligt mer men den lyser också upp närmare. Den här ger den som då kör mycket på småvägar och behöver ha koll nära ett väldigt, väldigt bra ljus. Plus att den har en ganska lång räckvidd med en spets i mitten. Framförallt ger den väldigt bra upplysning vid dikesrenen nära bilen. Bred, bra, här har du liksom koll på både vildsvin och annat som skulle kunna tänkas komma. Slutligen så slår vi på Crazy Rides X-Force K9. Där, det är en rund strålkastare med laser i mitten, 9 tums rund. Den ger väldigt mycket ljus på långt håll och lite måttligare ljus nära bilen. Jag ska bara säga att den här ljusbilden som denna har är väldigt lik Seeker Ledser, Seekers version med laserljus i mitten. På samma sätt som denna. Det här är ju en strålkastare för dig som sitter och kör långt i höga hastigheter och behöver se långt framåt.